tar det nästa. Om ett visst tal multiplicerar med 2 och ett annat tal med 3 blir summan av produkterna 43. Ska vi titta på x, första talet. Och y ser vi andra talet. Okej, vad säger den? Kravet är ju, om vi multiplicerar 2 med x och sen 3 med y. Och summan då med det plus skriver jag där 43. Om istället det första talet multiplicerar med 5 och det andra med 2. Ah, differensen den här gången. 2y. Differensen blir 3. Okej. Okay. Mm. Vilka är talen? Vi har redan plus och minus. Så om vi multiplicerar den här med 2. Och den här med 3. Så har vi 4x. Och därmed 6y. Är lika med 86. Inte 126. 86. Och sen har vi 15x minus 6y är lika med 9. Så har vi 19x, där är 0, är lika med 95. Dividerar med 19, dividerar med 19. Jag antar att x är lika med 5. 95 dividerat med 19. Ja, det är då 5. Okej. Okay. Ja. Då ska vi läsa in och då så har vi 2x och därmed 3y är lika med 43. Så har vi 2 multiplicerat med 5 och därmed 3y är lika med 43. Så 3 med 10, så 3 med 10, därför att den där är 10, så har vi 3y är lika med 33. Dividerar med 3, dividerar med 3. Så har vi i är lika med 11. Så det första talet ska det vara 5. Och det andra talet ska vara 11.